Känn dig varmt välkommen till påskaftonsgudstjänst här på Kristus Center i Örebro. Ikväll ska vi få höra Stefan Samuelsson predika för oss, förkunna Herrens ord för oss, och vi ska även få sjunga lovsång tillsammans under ledning av Julia Mäkerunsas. Ja, påskafton är ju en dag vanligtvis med massa bestyr och fix och trix inom familjen. Du kanske har haft en påsklunch idag eller till och med en äggjakt i morse som vi hade hemma hos oss. Och vi har ju varit välsignade med sånt härligt väder idag, så det kanske är någon som har passat på att potta lite i trädgården också. Men nu vill jag bjuda in dig till en stund att sitta ner vid Herrens fötter. Att lägga undan tankarna på bestyren, tankarna på alla projekt du har igång. Och bara vara som Maria och välja gemenskapen med Jesus. Han har någonting för dig den här kvällen. Så bara kom med ett öppet hjärta och låt honom tala rakt in i ditt liv den här kvällen. Nu har lovsången börjat höjas och jag hälsar dig återigen varmt välkommen och lämnar över till Julia Mäkerunsas med team. Han är den som övervann. Frihet har ett
Halleluja. Påskhelgen är ju en stor, viktig och glädjefylld helg. Den har smärta, den har ångest, den har lidande, den har offer med sig. Men det är någon som gjorde det för oss. Men om vi bara tänker, så tror jag det är angeläget att påminna sig om vad var det som skedde dag efter dag. I torsdags, Getsemane stund, firade Herrens måltid. Vi stannade upp just i detta med att Jesus valde inte sin väg. Han valde Guds väg för vår skull. Han gick in under synden, förbannelsen, allt var det som hade kommit med som en frukt just på det. Och så kommer vi till långfredagen. Vi vet att han spikas upp på ett kors. Det var angeläget att han inte hängde där för länge. För sabbaten skulle komma, den judiska viktiga veckohögtiden. Och man skulle få ner honom död ifrån korset. Och därför man också använde spjutet. För att säkerställa att han var död när man tog ner honom. Så kommer vi då till påskafton ikväll. Och då tänker man, vad var det som hände där? Finns det någonting som Bibeln säger om just påskafton? Ja, jag tror det. Det är två bibelord bland annat som är viktiga att påminna oss om. Som just talar om vad hände mellan korset och den öppna graven och den tomma graven. Jo, det finns ett bibelord i Kolosserbrevet som säger så här. Ni var döda genom era överträdelser och ert oomskurna tillstånd. Er har Gud gjort levande tillsammans med Kristus. I och med att han förlät oss alla våra överträdelser. Och drog ett streck över det skuldbrev som belastade oss med lagens krav. Han har utplånat det genom att spika det på korset. Han avväpnade härskarna och makterna. Och utsatte dem för allas förakt. När han triumferade över dem genom Kristus. Och just det ska du koppla till ordet i första Petrusbrevet. Där det står så här. Kristus själv dog ju för era synder en gång för alla. Rättfärdig dog han för er orättfärdiga. För att leda er till Gud. Hans kropp dödades. Men han gjordes levande i anden. Och så kunde han stiga ner och predika för andarna i deras fängelse. Jag har en inre bild för mig. Att vad var det som hände från det Jesus dog på korset till han uppstod. På morgonen, imorgon. Vad hände där? Jag tror att han som dog till kroppen, levande gjordes till anden. Det vart en domstolshandling. Det djävulen blev dömd. Tillsammans med alla de som hade följt honom i hans fall. Arbetat för honom i årtusenden. Alla blev dömda, fråntagna den makt och auktoritet som de hade levt med upp till då. Så jag tror att det var en himmelsk domstol som förklarade nu. Och det är därför Jesus ska säga nu, från och med nu är all makt i himmelen och på jorden i Jesu händer. Från och med nu är all auktoritet i hans händer. Därför kan vi gå ut och förkunna evangelium om Guds rike. Därför så finns det något som är besegrat. Och det skedde just under
det här. Och när sedan uppståndelsen sker, det är när han är färdig med det han har gjort där och då. Och så ger han vittnesbördet: döden kunde inte behålla mig. Därför att döden, djävulen och dödsriket är dömda till att bli avväpnade, fråntagna. Du vet, det här är en jubelkväll, va? Det här är en jubelkväll, verkligen. Och Bibeln vill dokumentera. Det var inte bara en tyst stund emellan korset och döden, uppståndelsen. Den här tiden var aktiv. Gud var aktiv. Jesus var aktiv. Och där så fick man böja knä för Jesus. För att acceptera honom som konungarnas konung, herrarnas herre. Det enda som gäller något kvar är hans listighet. Men ingen auktoritet, ingen makt, men sin list. Och därför så vill han alltid via den skapa ett läge då han kan fortsätta stjäla, slakta och förgöra. Men det finns en som dokumenterat har vunnit seger. Och det är det som den här kvällen verkligen ska vara en kväll som proklameras. Gud dokumenterade Jesu felfria offer. Det var ett offer som gavs för hela mänskligheten, hela skapelsen, för tid och evigheter. Därför kan vi alla i namnet Jesus, i tro på honom, proklamera att också vi genom honom har den utgångspunkten. Och därför säger Paulus att vi har fienden under våra fötter. Det är en verklighet i bemärkelsen. Han har ingen auktoritet över våra liv om inte vi av olika skäl ger honom det utrymmet. Men det ska vi inte göra. Utan den här kvällen ska vara en kväll då vi får proklamera oss ut i den frihet som Jesus har köpt för dig och mig. Vi kan idag proklamera och befästa hans seger som en evig seger också i våra liv. Så Fader, vi vill av hela hjärtat tacka dig, prisa dig, ära dig, verkligen upplyfta namnet Jesus som är över alla andra namn. Tack Jesus för att du var inte bara död, du levande gjordes i anden. Och i den kraften gick du ner till helvetet, till dödsriket, för att proklamera den seger som du fick igenom Guds vilja och ditt eget offer. Fader, vi bara tackar dig för att på grund av det så finns det en seger tillgänglig för alla människor på alla livets områden. Och den segern vill vi proklamera över den här kvällen, över våra egna liv, över varandras liv. Åh, halleluja! Ditt ord säger, vi är mer än övervinnare. Vi är mer än övervinnare. För du har vunnit en evig seger. I den segern så kan vi leva. Fader, vi tackar dig för att du vill ge genombrott den här kvällen i människors liv. Du vill bryta kedjorna. Du vill bryta banden. Du vill sätta oss fria. Där ingen av oss skulle kunna göra det, kan du göra det. Och genom vår hjärtas tro på dig och på vem du är och vad du kan göra, så har du en frihet att också förverkliga det i och genom våra liv. Och det vill vi verkligen prisa dig för i Jesu namn. Och allt Guds folk jublade. Amen, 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 amen. Tacka Herren, ty han är god och hans nåd varar evinnerligen. Min ögonoperation gick så bra. Kände Herrens närhet hela tiden. Visst är det underbart? Amen. Innan du sätter dig, pigga upp någon med ett underbart leende från Herren. Säg att hans välsignelser är tillgängliga för oss alla.
Tack Jesus. Varmt välkomna ska ni vara till den här kvällen. Vi tror att Gud har någonting underbart för var och en som i tro vill ta emot. Är det någon som är här kanske för allra första gången? Om du är det, vill vi gärna att du räcker upp din hand så vet vi om du är här. Där finns några. Bara fortsätt. Mötesvärdarna vill ge dig och lämna över någonting till dig som du kan ha nytta och glädje av. Var det någon mer? Men då ger vi en riktigt varm välkomstapplåd. Vi säger också varmt välkomna till er alla som följer oss via YouTube. Härligt att ni finns med här ikväll också. Dela vår gemenskap. Det är också en glädje att få säga ett varmt välkommen till Stefan Solomonsson här ikväll. Ja då, vi får jubla. Vi får vara glada. Vi tackar Gud för dig Stefan. För det du är, har varit i så många år. Som jag sa igår kväll, du har ju delat vår sträcka. Du var till och med här tillsammans med Sven ute i Fjugesta. Hade många möten där ute faktiskt. Innan vi väl klev in i själva Örebro. Och sen har vi levt med varandra under alla dessa år. Det är en glädje att du är här de här dagarna. Och vi tror att Gud vill använda dig på ett underbart sätt ikväll. Och vi har öppna hjärtan. Nu tror jag. Vad är det jag tror? Är det en sång? Amen. Det var en sång. Ja, jag var lite oklar där. Gud välsigne er.
Amen. Underbart. Vilken härlig kvartett. Nu ska ni få lite pålysningar från mig. Jesus är här ikväll. Första pålysningen. Check. Men vi sitter ju här med ett öppet hjärta, eller hur? En förväntan på vad han har. Och kvällens talare är då Stefan Samuelsson som redan är presenterad. Men vi är tacksamma för Stefan, eller hur? Amen. Det var så härligt. Jag och min fru var i Uppsala förra helgen, hade en ledig helg, och så tänkte vi, ja, men vi går på Livets Ord och går på gudstjänst. Och då var det, vad säger man, installationsgudstjänst för Janne Blom som blev ny huvudpastor där. Och han höll ett sånt otroligt fint tal riktat till Stefan och Marie om vad de har fått betyda för honom och hans fru Sanna. Hur de bara har sått in i deras liv. De kom ju från gatan i stort sett och blev frälsta in i församlingen. Stefan och Marie tog i sig an dem och bara gav in i deras liv. Och nu står han där som huvudpastor för en av våra största församlingar. Det var bara så härligt att höra det. Man blev så glad och upplyft själv av att få höra det. Så, och vi är många här som Stefan har fått betyda mycket för. Så var frimodig ikväll, Stefan. Ge vad Herren har på ditt hjärta. Så lovar vi oss som församling att sitta med ett öppet hjärta och lyssna till Herren också, eller hur? Amen. Imorgon fortsätter det klockan 10 med uppståndelsegudstjänst. Då är vi glada och firar Jesu uppståndelse. Det är ju grunden för hela vår tro. Då predikar Johanna Karlsson. Varmt välkommen då. Och sen på kvällen så bjuder syskonen Andersson in till en härlig kväll med sång och musik, skulle jag gissa. Och lite annat härligt innehåll också. Så du är varmt välkommen klockan 18 på kvällen också. Det var lite vad vi har kvar av den här härliga påskhelgen. Nu ska vi ta upp ett offer. Och om jag får dela någonting från mitt liv, så igår hade jag en ganska tung dag. Jag kom hem typ vid 4:30 på morgonen efter en lång jobbresa. Och sov alldeles för få timmar. Och det var bara tungt hela dagen. Liksom. Inte bara fysisk trötthet, utan man började lyssna på fiendens lögner om att man var värdelös och man aldrig skulle hinna med allt man har att göra. Och det var bara tyngre och tyngre. Du kanske aldrig har haft en sån dag, men jag hade en sån dag igår i alla fall. Och det dröjde faktiskt till kvällen, typiskt nog, innan jag vände mig till Gud med allt det där. Det var inte så smart, men jag gjorde det till slut i alla fall. Och då gjorde jag det med bara en enkel suck av tacksamhet. Jag är ju ändå tacksam för min fru och min familj och mitt liv och min församling. Det finns ju en botten av tacksamhet. Och det var som att liksom byta flöde på något vis i sitt liv, i sitt inre. Det var liksom bara kopplade om så man fick känna av någonting helt annat i sitt inre. Och jag fick en god natts sömn, och sen idag har det bara varit så härligt att vara med familjen och få fira påsk tillsammans. Fira Jesus, vad han gjorde, med en helt annan känsla på insidan. Och jag kopplade väldigt starkt till just tacksamheten, att jag valde ändå att, trots att jag mådde som sämst där på kvällen, så bara tack Jesus liksom. Och det var inte så starkt när jag sa det, men det hände någonting liksom. Och om vi nu kopplar det här till offer, det här är ett offertal som ni kanske har gissat, så kan man ju även känna så där med sin ekonomi också. Allt går åt skogen, inflationen är rekordhög och nu går boräntorna upp, och kära någon, alltså, hur ska det här gå? Snart har vi ingen olja, och AdBlue är slut på Biltema, och snart kan jag inte köra min dieselbil längre. Det är ju otroligt det här. Men vi kan välja att göra en tacksamhetshandling där med våra pengar också. Och det har du möjlighet att göra här ikväll. Ge tacksamhet in i ett fantastiskt arbete som är Kristuscenter och Örebros arbete. Och bara få vara med om att någonting kan hända även på det området. Så ge i tacksamhet, ge i glädje. Du ser på skärmen hur du kan ge via Swish och bankgiro. Men vi kör också med hinkar som går runt än så länge. Så att det finns möjlighet att ge kontanter också. Det har de slutat med på Livets Ord. Ja, så jag satt där med min peng i söndag och bara, men var ska jag? Ja. Men det finns alla möjligheter här ikväll. Underbart. Så Gud välsigne dig, och när du har gett din gåva så står vi upp och prisar Gud tillsammans. Amen.
Yes, vi fortsätter att lovsjunga Gud tillsammans så vi kan stå upp. En tom grav. Inte bara en härlig sång, men det är ju sant också. För vår Gud är allting möjligt. Prisat vara Herrens namn. Jag har så sett fram emot att få predika det här som jag ska predika ikväll. Jag har laddat länge för det här. Halleluja. Det är kända texter vi ska gå igenom. Men jag bär någonting med mig här ikväll som jag tror ska välsigna dig och hjälpa dig eller uppmuntra dig. Något som du behöver, för jag har behövt det väldigt mycket. Och det finns ett underbart bibelord som vi ska läsa här alldeles strax. Men Paulus, ju längre man lever, ju mer, jag ska inte säga imponera, men ju mer liksom, den är man alltså. Med allt vad han fick gå igenom och allt han fick möta med sitt liv och på så många plan. Det är han som ger oss de här uppmuntrande starka orden om att glädja sig jämt och att,
att vara vid gott mod. Och det är han som fick så mycket stryk, va, genom sin tjänst och genom det han fick utstå då, när han följde Jesus. Och man kan ju tänka, hur höll han ihop den här mannen alltså? Men han hade ju Jesus. Och vet du vad, det är samma Jesus som du har. Det är ingen annan Jesus, det är samma Jesus. Och han säger i Romarbrevet, vi ska läsa det alldeles strax. Han talar ju om olika vedermödor som man får gå igenom och utmaningar och så vidare. Men så skriver han en passus där som jag vill skicka med ikväll. I allt detta. Säg efter mig. I allt detta. Ja, jag tycker det är så härligt. Alltså jag bara gotta mig i just den här sättningen där. Han säger inte på grund av allt detta. Nej, men i allt det här som han då beskriver som är ganska negativa saker, så vinner vi en härlig seger genom honom som har älskat och kallat oss. Halleluja, inte det underbart? Jag vill att du säger det till någon och gärna flera. Säg i allt detta. Halleluja. Amen. Och det är ju också så speciellt, därför att det är inte bara i en sak, va? I allt detta. Har du känt det som någon gång i ditt liv att, kära, hur mycket mer kan det bli? Va? Jo, det kan bli allt. Va? Allt detta som han då får möta på så många olika plan och olika skikt. Det är omständigheter, det är kroppsligt och det är bland bröder och det är liksom på olika sätt faror hit och faror dit. Alltså i allt detta. Halleluja. Alltså halleluja. Så vinner vi en härlig seger. Amen. Det här är en segerkväll. Alltså det här är en segerkväll. Och är du här och att du kämpar, har kämpat bara för att komma på möte, och du tänkte att hoppas det blir inte så långt möte, då kan jag göra besviken. Det blir ett långt möte det här. Nej, det blir det möte det ska bli. Men ibland kan man ju också, det kan vara en anspänning att bara komma på ett möte när man går igenom olika saker. Och är du här som gör det, så förstår jag det så väl. Och Gud ska uppmuntra dig och stärka dig. Och du ska orka liksom vara med hela kvällen här. Halleluja. Jag ska inte provocera dig, utan jag ska uppmuntra dig. Amen. Halleluja. Okej, varsågod och sitt ner. Tack ungdomar. Härligt, tack för de fina sångerna också. Vi kan bara slå upp det bibelordet där i Romarbrevet 8, vers 37. Och tack för att jag får vara här. Jag är så glad för det. Jag sa igår att jag har varit lite dålig. Jag fick ett slag på hjärtat för ett tag sedan och har varit ganska nedsatt under en period här. Och då har jag har inte varit igång riktigt på det sättet. Så jag var lite så här, kommer jag klara det här i Örebro och allt detta? Och då som Herren sa till mig, Herren och Marie. Det är ungefär samma sak, va? Ibland så där. Så sa han, ja men dit ska du åka Stefan, för att där kommer du bland männerna. Och de sätter inget tryck på dig. Utan du behöver bara vara den du är. Predikar du dåligt spelar ingen roll. Utan predikar du bra så blir de inte överimponerade. Utan det blir inte rätt trycket på det. Och det har inte blivit heller. Så jag är väldigt tacksam för det. Halleluja. Amen. Du vet, när man får en smäll så där, så man kan bli nedsatt på så många sätt. Va? Och det slår på olika sätt. Och när Linus berättade om sin, han kände sig värdelös. Välkommen till klubben. Det är otroligt vad fienden kan plåga oss människor ibland. Och rent logiskt så vet vi ju att vi är ju inte värdelösa. Men det kan kännas så ibland. Du är kass, du är värdelös. Det har ju även plågat mig med under den här perioden. Det är kört för dig, det är slut Stefan. Du kommer att kollapsa igen och allt sådär. Plågar, vet du. Och då är det fint att komma till vänner. Som inte tycker man är värdelös, utan tycker man är värdebra. Och i det där så fick jag ju komma då upp till Uppsala förra söndagen, och så fick jag höra Janne berätta. Jag har inte hört honom säga så. Han har ju sagt personligt många gånger till mig, men så offentligt och allt detta. Och då var det som Herren viskade i mitt öra och sa, Stefan, det är det här jag tycker om dig. Halleluja. Så det var en väldigt uppmuntran. Det var väldigt härligt. Halleluja. Och det känner jag här också. Jag känner att, och det är så viktigt när vi går igenom saker, att vi har
människor runt omkring oss som tycker om oss för de vi är. Va? Inte bara för vad vi gör eller kan utföra, prestera, olika, utan man får bara landa där, att man är i det sammanhanget, för att det är så helande och läkande för oss alla. Kan du säga amen till det? Så underbart. Romarbrevet 8, vers 37. Så talar Paulus här, och jag bara hoppar in i vers 37 där, och så säger han ju det där i första delen av versen där. Men, säger han, i allt detta. I allt detta. Och han radar ju upp alla möjliga saker där som han beskriver. Han är ju väldigt transparent och ärlig, Paulus. Han städar inte bort saker, och det gör ju inte Guds ord heller. Utan för övrigt, läs i Gamla testamentet och läs om patriarkerna och allt vad de gjorde. Du får en detaljbeskrivning över deras liksom skuggsidor också. Du får en helhetsbild helt enkelt. Så är det ju med Guds ord. Men det som är så underbart, det är ju sammantaget så är det ju en sån uppmuntran och positiv ton i allt det som är runt omkring Paulus här. Och så säger han, i allt detta så vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. Halleluja. Och då är det ju så att vi kan ha utmaningar personligt, det kan vara sådana saker som slår emot oss, det ligger ju i ordet allt detta. Det kan vara saker som inte är direkt personliga som berör oss, som ändå berör oss. Jag har ju en sån där AdBlue-bil, vet du, det är ju så. Oh, jag blir så arg när jag tänker på det, för att det är helt värdelöst att ha såna där grejer också. Det är bara en sån där miljögrej. Bilen går ju sämre av det där också. Men jag ska inte gå in på det där nu. Stefan, kom tillbaka där. Okej. Men då kan man ju tycka, varför? Och det händer ju saker som, det är inte du och jag som är författarna till de sakerna, men vi lever i ett samhälle. Vi lever i en tid och vi blir drabbade i alla fall. Och nu är det ju på ett sådant sätt med det läge som vi lever i med Ukraina och allt det som pågår i Europa nu, så förstår vi ju någonstans att och jag vill inte göra det ledsen nu, men det kommer nog inte att bli bättre. Utan vi går tuffa tider till möte, så vi är redan i det, och det kommer att utveckla sig allt eftersom. Men det här bibelordet gäller fortfarande. Men i allt detta, du vet, när Paulus skriver de här breven, så är det ju, det är ju verkligt tuffa lägen som man skriver dem ifrån. Filipperbrevet som är skrivet ifrån fängelset, där han sitter i fängelse, och det är ju glädjens brev. Skickar han ut till församlingen gläder, och han går på dem om att vara glad när han själv sitter i det trångmålet. Vad är det den här mannen har funnit? Jo, han har upptäckt att det finns ett liv som man kan leva, som inte är byggt på det som omständigheterna presenterar, utan som är byggt på den verkligheten som kallas för Guds rike. Och du och jag, vi är ju satta i detta rike, och i det riket är det glädje, det är rättfärdighet, det är frid. Och det är, kanske inte är det i den värld vi lever i nu, men det finns i Guds rike. Och vi är insatta i det riket, och där kan vi hämta allt det som vi behöver för det liv som vi ska leva. Och det blir än mer klart, tycker jag, när man upptäcker och upplever att det blir en sån diskrepans mellan det som man lever med i sitt hjärta och det man möter i den verklighet som man ser med de fysiska ögonen. Så ser man ju, åh kära någon, vilken negativ utveckling. Och ändå så har vi en positiv utveckling i våra hjärtan. Därför att vi är kopplade med himlen. Det var jättelite amen jag fick där nu. Vi är kopplade med himlen. Du vet, himlen är ju en destination som vi ska längta till. Vi ska ju, en del ser det ju som ett hot, det gör inte jag. Utan jag ser det som en glädje att vi ska få komma dit. Men inte riktigt än, vi har ett jobb att göra först. Och under den tiden så kommer det säkert, och det behöver inte jag vara profetisk för att säga. Men man bör nog ändå säga det. Därför att så man inte vaggas in i någonting som sen man blir chockerad av att de händer. Vi går mot tuffa tider, och vi behöver vara förberedda för det. Vi behöver förstå detta. Det som var säkert igår är inte säkert idag. Det som var självklart igår är inte självklart idag eller imorgon. Utan så är det, och det är den utveckling vi kommer att se.
Guds ord säger ju att allt som kan skaka kommer att skaka. Så kan det skaka så kommer det att skaka. Det står i Hebreerbrevet kapitel 12 i vers 26 så står det så här. Den gången kom hans röst jorden att skaka. Men nu har han lovat och sagt än en gång ska jag komma inte bara jorden utan också himlen att skaka. Orden än en gång visar att det som skakar ska försvinna eftersom det är skapat. För att det som inte kan skaka ska bestå. Då vi alltså då får ett rike, det är ju Guds rike, som inte kan skaka. Låt oss då vara tacksamma och tjäna Gud efter hans vilja med vördnad och fruktan. Alltså Guds rike kan inte skaka, men allt som kan skaka kommer att skaka. Och vi känner skakningar redan nu och vi blir påverkade utav dem. Och där är du och jag mitt i det här. Mitt i den tiden nu som håller på att utveckla sig. Som Bibeln har förutspått och som Bibeln talar om. Som inte borde vara någon nyhet för någon utav oss. Utan vi entrar in där nu. Och hur kommer vi in i det då? Och på vilket sätt kommer vi bemöta detta? Kommer vi vara flyende? Söka säkerhet? Och gömma oss i bergsklyftorna? Eller kommer vi kliva fram i det som är vår bästa tid? Kommer vi vara där i våra liv där vi känner att jag är skap för den här tiden? Det är därför jag lever kvar. Det är därför jag finns här. Det är därför jag är här i församlingen. Det är därför jag är. Det är för den här tiden som jag är här. Det kanske inte var så som jag hade tänkt mig att det skulle bli. Utan det är mycket liksom skakningar runt omkring mig. Och det skakar även i mitt liv. Eftersom jag då har byggt mitt liv på det som inte kan skaka, halleluja, så står jag stabilt i lägen då det skakar runt omkring mig. Kan du säga amen till det? I de här tiderna när det är på det sättet, då är det så viktigt att hålla fast vid det vi har lärt. Och det gör mig bekymrad i tider när det skakar så verkar det som en del, de byter teologi med omständigheterna. Och tänker att nu gäller inte det här längre. Men jag kan tala om en sak för dig, det gäller fortsatt. Gud är fortfarande god. Alltså Gud är fortfarande god. Han är fortfarande för oss. Han är fortfarande med oss. Han har inte förändrat sig. Hans ord har inte förändrat sig. Det är liksom bergfast. Det håller att hålla i. Amen. Och du vet, det finns en styrka i att hålla fast vid Guds ord. Precis som Paulus säger till Timoteus. När han uppmuntrar honom i andra Timoteus över 3. Så säger han till honom så här i vers 14. Håll fast vid det som du har lärt dig. Och blivit överbevisad om. Jag är så tacksam att jag har fått tagit del av den förkunnelsen som vi är präglade av. Som du är präglad av och som församlingen är präglad av. Det vi har fått leva med. Jag är så glad att jag har fått den undervisningen. Trons undervisning. Undervisning om livet i den heliga ande. Undervisningen om vem vi är i Kristus Jesus. Vad vi har i honom. Att det är seger genom honom. Den undervisningen, den håller vi fast vid. Amen. Halleluja. Du säger, men det är ju nederlag runt omkring mig överallt. Ja, men i honom är det seger. Och vi har inte vårt liv utanför honom, utan vi har det i honom. Och när vi är i honom så är allt det han har också hos oss. Halleluja. Jag är så glad för detta. Jag kommer ihåg Ulf Ekman, han sa på 80-talet till och med, tror jag. Så sa han så här, trosundervisningen, sa han, den är till för den yttersta tiden. Därför att det kommer att krävas att vi har den kopplingen med Herren genom tro. Så att de här sakerna som vi ser liksom komma och utveckla sig. Att vi trots detta, vi vet att, som vi sjöng, för Gud är allting möjligt. Prisat vare Gud. Om du undrar lite grann, eller kanske du undrar mycket, varför det skakar så mycket i ditt liv. Jo, men det som kan skaka kommer ju att skaka. Så det är bra att veta, oj, här var det väldigt skakbart. Vad väldigt var det skaka i mitt... Jo, därför, varför kan det skaka? Jo, därför att det kan skaka. Det är saker som kanske inte är byggt på Helleberget. Det är inte byggt i Kristus, utan det är byggt lite här och där. Det är lite bra att veta detta. Att oj, här behöver jag nu stärka upp en del saker. Så att jag liksom har den här stabiliteten i mitt liv. Halleluja. En annan sak också, det är ju att vi går igenom saker, vi möter saker. För att Herren vill färdigställa oss så att vi kan vara de resurser som vi behöver vara. När det brakar lös med alla dessa olika
prövningar som kommer över jorden. Vi behöver vara där så att vi kan vara det där hoppet och vara den där välsignelsen för människor runt omkring oss. Halleluja. Så han uppmuntrar nu Timoteus här. Han säger, håll fast vid det du har lärt dig och blivit överbevisad om. Du vet ju vilka du har lärt dig det. Och du känner ju från barndomen de heliga skrifterna som kan göra dig vis. Så att du blir frälst genom tron i Kristus Jesus. Hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, bestraffning, till fostran i rättfärdighet. För att Guds människan ska bli fullt färdig, väl rustad för varje god gärning. Alltså i tiden när det är på det här sättet är det så viktigt att hålla fast vid Guds ord. Hålla fast vid det du har kommit till överbevisning om. Släpp inte det. Du kan gärna släppa andra saker men inte detta. Därför att det här är själva garantin för att man tar sig igenom. Jag tycker det är ganska skönt. Alltså, det handlar mycket mest utifrån detta då. Det handlar ju om att ja, men jag bara håller fast vid det. Bara i att hålla fast vid det så är det en erövring i sig självt. För vi är ju aktivister, många av oss, i det att vi tänker en aktivitet. Men att hålla fast vid någonting är ju inte oftast det man tänker på när man tänker på att hålla fast. Vad sa jag nu? Ja, det blir bra. Summan av det jag säger kommer bli bra. Just det här att hålla fast, det är ju inte oftast det man liksom tänker på när man tänker på erövringar. Då tänker man mer på aktivitet, jag går dit, jag gör det. Att hålla fast, det är ju kanske lite mer defensivt på ett sätt. Men det är det ju också. Men det är också en form av erövring. Att jag håller fast, jag släpper inte taget helt enkelt. Även om alla andra gör det så gör inte jag det. Jag håller fast vid det för jag håller det så dyrbart. Därför att det är ordet som hjälper mig och frälser mig och tar mig igenom. Det bär mig. Jag står på någonting utöver mig själv. Och det är så viktigt i tiden när allt skakar. Och det är ju det som man uppmuntrar den unge Timoteus och säger till honom. Håll fast vid det som du har lärt dig. Varför säger han det här till honom för? Jo, han säger det därför att det kommer att komma beskjutningar på det här. Han kommer att möta olika saker som gör att han kanske blir frestad att liksom gå ifrån det här i någon form av progression. Att han vill liksom utvecklas eller vad, allt möjligt sånt. Och då säger Paulus, nej, håll fast vid det här nu. Du känner det från din barndom. Redan därifrån så har du fått tag på det. Och du har också blivit överbevisad om det. Håll fast vid de sakerna. Halleluja. Amen. Sen säger han ju på ett annat ställe, och vi kan läsa det också, i andra Korinthierbrevet 4. Det här är ju också en sån här, alltså man blir bara uppmuntrad av det. I vers 8, han säger så här, vi är på alla sätt trängda. Har du upplevt det någon gång? Bort och vem vänder, så det är trångt överallt va? Det var helt knäppt tyst va? Man känner det där, om man än vänder sig i skogar, berg och dalar så är det trångt va? Och man vet inte riktigt vad man ska göra. Och då säger han så här, vi är på alla sätt trängda, men vi är inte utan utväg. Vi är rådvilla, men inte rådlösa. Vi är förföljda, men vi är inte övergivna. Det är ju det djävulen vill säga till dig när du upplever det. Att du är övergiven. Va? Det är kört. Men Paulus han förstod, jag är förföljd, men jag är inte övergiven. Jag är nedslagen, men inte utslagen. Alltså en sån här motståndare vill du inte möta. Va? Du får ner han, vet du. Men så tittar han upp på dig, blod i näs och allting. Du har precis knockat honom. Tittar han på dig med pliriga ögon och säger, jag är nedslagen nu. Men jag är inte utslagen. Alltså, det är som hopplös en att möta. Va? Som bara vägrar. Du har han i brygga liksom och allt det här. Men på något sätt så vägrar han att bli utslagen. Paulus talar om sig själv här. Det här är min inställning. Jag är nedslagen, säger han. Men jag är inte utslagen. Du kan inte räkna bort mig. Du kan inte säga liksom att ja, det är över nu. Liksom. Det, är så. Det kan andra göra. Men han gjorde inte det. Därför att han visste, jag har ett lopp att löpa. Jag har inte löpt färdigt det loppet än. Jag har inte hört
de orden från Jesus än, att du har gjort ditt jobb färdigt. Jag är inte klar än, och så länge jag inte är klar så är jag inte klar. Nu är jag i och för sig nedslagen här och ligger i gruset här och har lite jobbigt. Men, jag är inte utslagen. Halleluja, amen. Jag vet inte vem jag talar till riktigt, men det spelar ingen roll, utan jag bara talar ju ändå. Jag behöver inte veta vem jag talar till. Men man kan uppleva de där sakerna, och jag tror att jag på något sätt känner ändå att jag talar inte bara ur luften, utan jag talar av egen erfarenhet också. Allt det där man kan känna, och därför har jag väldigt så här, jag har en sån känsla för de här sakerna, därför att det är inte kul att vara nedslagen. Ja, du fick vara tyst nu, för det är helt rätt, det är helt korrekt, va? För det är alltid någon som hoppar upp, ja, amen, jag är glad i alla fall. Nej, man är inte så jätteglad, va? Det är jobbigt, man upplever allt detta. Och då är det så här att det är så skönt att slippa de här som kan komma, som är så klämkäcka så här. Du är precis liksom nedslagen och ligger där, va? Och allt liksom är bara jättejobbigt, det är ont överallt och så vidare. Så kommer någon klämkäck person som inte har en aning om vad du har varit med om, va? Ingen aning. Och sen går på dig, trycker på dig och säger, ja, du ska upp här, du ska upp. Du har ju precis åkt ner, va? Kan jag få ligga lite stund här? Jag vet att jag ska upp, men du vet, vi stöter, det är all välmening oftast, va? Det är ju inte det att folk är illvilliga, men ibland så blir det liksom too much, va? Jätteglad så här. Och du har ju liksom tinnitus i hela huvudet, va? Står och vrålar över dig och allt det där, va? Och du vill bara ha tyst och lugn och ro och sådär, va? Och tack och lov att det finns ju människor som har samma, de tror det också att du ska upp. De tror det, men de har ju också en slags vishet där att man kanske inte ska liksom trycka upp personer som ligger där. Utan det är okej att vara lite nedslagen ibland, men inte utslagen. Det är ju en milsvid skillnad på de sakerna där. Och Paulus, han säger, ja, men vi är nedslagna, men vi är inte utslagna. Halleluja. Och du kan vara nedslagen här i ditt liv, men du är inte utslagen. Det betyder att du är inte uträknad. Det är inte över. Men när du är nedslagen, då kan du ju ligga och längta och få skönt om det hade varit över här nu. Jesus, kom, du får komma nu. För du har så mycket räkningar och det är så mycket grejer. Jag kan komma nu och rädda mig från detta. Och då säger Jesus, jag ska komma, jag ska rädda dig. Men jag ska rädda dig genom att ta upp dig så att du får gå färdigt det löp som jag har kallat dig att gå. Halleluja, amen. Vad är det som håller en man som Paulus uppe? Vad är det som gör att han var ju ingen supermänniska på det sättet. Vi kan ju ibland få för oss det. Du måste ha någon specialgrej i ditt liv. Och så blir vi så imponerade av den fysiska personen. Men det var ju inte det att han hade några speciella begåvningar eller förmågor. Utan han hade ju någon i sig. Och han talar om det så bra själv. Han säger så här, eftersom vi har samma trons ande så talar vi också. Och det fanns någonting i honom som kickade in liksom, när han mötte de här sakerna. Och det är den trons ande som du och jag också har på insidan. Att den fick ta över. Den heliga ande fick ta över i hans liv och hjälpte honom och stärkte honom. När liksom allt hoppade ute och när han kände sig modlös och allt det där, så var det en ande av tro som höll honom uppe. Men om vi har samma trosande som i skriftordet, jag tror, därför talar jag, så tror också vi, därför talar vi. Jag skulle vilja uppmuntra dig att, och jag uppmuntrar mig själv också ofta med den tanken, att mitt liv ska inte handla om lugn och ro. Nu bara känner jag sånt motstånd när jag sa det där. Så nu, om du har kommit till den tanken, jag vill ju bara ha lite lugn och ro. Så det kanske vi kommer få i himlen en gång. Men
här på jorden så får vi inte, vi har ingen varaktig stad här på jorden. Utan här på jorden så är det strid och kamp. Det händer olika saker. Och den där längtan, kan jag bara få lite lugn och ro? Och bara få liksom, åh vad skönt och inga problem. Och det bara njuta med livet. Och åh vad här, alla är snälla och glada. Och dieseln är billig och det är allt. Och du vet det här, sådana önsketänkande. Men det är bara ett önsketänkande och det är ingenting som kommer att inträffa. Utan vad istället så kommer vi möta alla andra ting i livet. Det finns ju någonting i våra liv där vi på något sätt måste koppla med den verklighet som Herren talar om. Och när vi då gör det så får vi också hjälp av Herren att förhålla oss till det vi möter. Och Paulus är ju ikväll vårt exempel. Jag har en annan broder också som vi ska ha som exempel. Men vi håller oss till Paulus lite grann här. Paulus var ju, han säger ju i Filipperbrevet 4 så säger han så här. Jag har lärt mig, säger han. Och det indikerar ju då att det är någonting han inte kunde från början. Den är liksom lärde man som hade suttit vid de bästa lärarna vid den tiden, Gamaliens fötter. Alltså den bästa universiteten, om du så vill, hade han suttit och han hade lärt sig där. Men han hade inte med sig allt när han kom därifrån. Utan det var andra saker han fick lära sig som livet lärde honom. Och då säger jag har fått lära mig att vara förnöjd. Så här. Jag kan leva i överflöd, jag kan också leva i brist. I alla förhållanden är jag väl förtrogen, säger han. Därför att allt förmår jag i honom som ger mig kraft. För den är Paulus, alltså för honom att vara i ett läge av brist, det var ju något onaturligt för honom. Han har ju vuxit upp som en farisé, förmodligen välbeställd bakgrund med tjänare och hade det gott och hade det fint. Nu hamnade han i fängelse och han fick käka råttor till middag och liksom hade brist på det mesta och kallt och frös. Och det var jobbigt för honom. Hur kul är det att liksom ligga på en planka ut i havet och det är ju överhuvudtaget ligga ut i havet och ligga och flyta runt där och undra. Så och då så säger han, konkluderar han och säger så här, det är saker jag har fått lära mig genom mitt liv och det hade han inte med sig från början. Och det är många saker som inte du heller och inte jag heller har med oss från början. Men vi får lära oss att förhålla oss till det när vi möter det. Du säger, men vad ska jag möta då? Det vet du inte. Men när du möter det så finns det även där en lärdom vi kan dra ut av detta så att vi kommer vidare stärkta och inte knäckta. Amen. Så Paulus har ju mycket att dela med oss. Dela till oss. En sak är ju detta att han var ju alltid förföljd av de här nitälskande judarna som kom för att förstöra för honom hela tiden. Så fort han hade ett möte, ja då kom de. För liksom, de var ju som huliganer, va? De kom där bara för att ödelägga möte för honom. Och vet du, vart han reste så var de där liksom och liksom blåste honom i nacken och plågade honom helt enkelt. Och han blev ju helt trött på det här. Så då säger han till Gud så här, åh Gud, ta bort dem här ifrån mig så jag får lite lugn och ro. Det sa han inte, men det var liksom min tanke. Om jag inte har det, har du någon gång tänkt dig, om jag inte hade haft det här? Då vet du, jag tror Paulus tänkte åt det hållet också. Hade jag bara sluppit det här. Nu pratar jag inte om din fru här nu. Jag pratar inte om din man. Saker i livet som kan komma, det kan ju vara personer som plågar en alltså. Och man tänker, fy alltså. Varför ska de här hålla på att förstöra? Jag kommer här, ska ha ett fint möte och välsigna människor och allt. Och så sitter några och skriker där nere och håller på att förstöra allting. Vi hade så en god stämning där och det var så härligt. Och så sitter de där och förstör alltihop. Jag tror han tänkte åt det där hållet. Och så fort han liksom kände att nu är det på gång, ja, då kom det där. Och då säger han till Gud, inte bara en gång, tre gånger. Åh Gud, ta bort det här ifrån mig. Och då säger Herren, nej. Tror inte det. Va? Nej, förstår du. Därför att min nåd är nog för dig. Aha. Tack. Och så säger han, till kraften den fullkomnas i svaghet.
Och så går han vidare och säger så här att jag har ju fått det här för att inte jag ska liksom segla till väders med alla dessa uppenbarelser som jag har fått. Utan jag har fått det här, det stör mig i köttet. Och när jag liksom läser, jag har tänkt mycket på de där sakerna och då kan man ju tänka in själv vad det är som man tycker att fy, tänk om man hade sluppit det här va. Vad skönt, vad livet hade varit bra då, vad lätt och underbart, vad jag skulle ha tjänat Jesus starkt då. Och då säger Jesus, du kan tjäna mig starkt i alla fall. Ja, men, och då hörde jag den här berättelsen den här, och jag tycker den var så talande. Det var en fiskebåt borta i Kanada så, och de var ute och fiskade torsk. Och sen när de kom hem då, så, med torsken så var den var inte god. Va? Den var inte fräsch när de fick in den. Jag tänkte det måste vara någon bakterier i tankarna eller något sånt där. Så de rensade rent i tankarna och fixade till och åkte ut igen. Tog upp ny fångst. Men det var fortfarande, köttet smakade inte bra. Alltså. Så tänkte, vad är det? Så då tänkte de att ja, men vi fryser ner fisken när vi har fångat den. Så kommer den ju fryst in då. Så gjorde de det. Nej, det blev inte bättre i alla fall. Det var inte, köttet var inte gott va? Nu sitter du och väntar här. Det var någon som fick en snilleblixt där. Så vad de gjorde då när de åkte ut och fiskade nästa gång. Det var att de släppte i några catfish va? Catfish är ju typ malar va? Och de gillar ju inte torskar. Släppte ner dem i tankarna, några stycken. Och du vet att de dödar inte torsken, men de är irriterande. Va? Så de är där och nafsar på dem lite grann. Sådär. Vilket gjorde att torsken fick hela tiden simma omkring där inne i tankarna. Va? Så när de fick komma i land med den fångsten där, då var ju köttet så fräscht. Det var så friskt, det var så gott. Va? Och då tänker jag på vilka catfish har jag i mitt liv? Som gör att jag inte kan bara stå där som en torsk va. Har du tittat på en torsk? Jag pratar inte om dig nu. Hörde jag prata om mig? Men du tänker på en torsk. Det är ju liksom inte det är ju ingen lax direkt va. Utan det är ju liksom jag står där i tanken där. Jag ser framför mig hur han står där. Vad skönt. Det händer ingenting. Vad underbart. Och så kommer någon där och nafsar i rumpan där va. Vad var det där för någonting? Så var han tvungen att röra sig och simma iväg lite grann och allt det där. Och det där pågår hela tiden. Och vet att jag tror att Gud har en liten tanke här. Och det är det där, be inte bort de där catfisharna. Utan istället förstå, de är där för att det annars skulle kunna hända något annat med dig som är mycket värre än att du får lite nafs i rumpan då på grund av att du är lite slö och så här, lite bekväm i din natur. Så har du det där så, åh nej, liksom, åh nu måste jag så i tro för det här också. Nu händer det. Nu har vi inte tillräckligt med pengar. Nu har vi inte det. Och så är du i rörelse hela tiden. Halleluja. När någon äter av dig. Då säger, vad fräscht kött det här var. Det här var friska grejer. Halleluja. Alltså halleluja. Prisat vare Herrens namn. Jag vet precis vilka de där catfisharna var i mitt liv. De byter ut sig själv ibland. Det kommer lite nya varianter också. Men de dödar den inte, utan det är tillräckligt för att hålla mig i rörelse. Kraften fullkomnas i svaghet. Man känner sig, det finns mycket bättre ord än det där, svaghet, skröplighet. Det är liksom det där, man känner sig lite skröplig och lite allt det där. Därför att man känner, är lite ansatt. Men vet att Gud har full koll på de där sakerna. Och vad som sker, det är att jag får kasta mig på Guds nåd. Och så herre, jag fixar inte det här, red inte ut det här, utan jag kan inte ordna det själv, utan du herre, din nåd är mig tillräcklig. Amen. Och om Paulus fick leva på det sättet, ja men då får du ju också räkna med att det kan vara på det sättet. Vi ska byta karaktären ett tag här och tala lite grann om Jobb. Jag är så fascinerad av Jobs bok. Alltså jag är i den mycket av olika skäl. Mycket man kan finna där. Jobs bok är väldigt speciell för att det är ju den första boken som skrevs i Bibeln. Och man förmodar att den skrevs av Mose.
Det var han som skrev den. Och Job var ju inte jude i den bemärkelsen, han var inte Israel, utan där finns det sammanlikningar du och jag kan göra. Men Gud kallar honom rättfärdig och säger han vandrar rättfärdig för mig, speciellt runt omkring den här personen. Och man tror att Moses skrev den här boken, och den är väldigt vackert skriven. Nu kan inte jag hebreiska så, men den är väldigt poetiskt skriven, den är väldigt fint skriven, så den är skriven av en lärd person, och Moses hade gått i den bästa av skolor, så att han kunde ju uttrycka sig i text, och därav tror man ju då att det är han som har skrivit det. Och man tror också att han skrev den när man gick genom öknen, när man mötte alla de här olika sakerna, så på något sätt så kan vi hämta också inspiration därifrån, den där resan mellan löftet och löftets fullbordan, där det händer så mycket saker, och ut ur det där så kommer den här boken. Och det finns ju så mycket man kan titta in i när man tittar i den boken där. Och vi ska inte ta ett djupstudium, men det finns ju vissa saker Job kan lära oss när det gäller hur man tar sig igenom tuffa saker. Därför att han går ju en ganska lång resa där. Det var inte en jättelång period, men det hände väldigt mycket i den här perioden där. Och det finns saker och ting som sker där som vi kan hämta lärdom ifrån. Och jag skulle vilja ge dig några saker angående Job här, som kan lära oss hur man förhåller sig i allt detta. Vill du höra det? Ja, det blir det ändå, även om du inte vill det, men det är det jag har så att säga. Det första vi ser om Job i den här, jag har tror jag 6 olika saker om honom. Det första vi kan se om Job, det var att Guds favör var över honom. Du förstår att jag pratar om dig nu. Att Guds gillande var över Job. Gud tyckte så mycket om honom så det reste upp en avundsjuka runt omkring honom. Och Guds favör var så stark över Job. Och Gud var så stolt över Job. Så han skröt över honom. Precis som du gör över dina barn. Ja, jag menar dig. Precis du som det finns ju inga som är så bra som dina barn. De är ju fantastiska, vad du skryter över dem. Och det har du din fulla rätt i att göra. Föräldrar behöver inte vara objektiva. Du kan vara hur subjektiv som helst, va? Bara skryt på bara. Det här är underbaraste lilla människobarn som någonsin har kommit till på denna jord. Jajamän, fortsätt att tro det du. Vi föräldrar, så är vi bara, och det finns en orsak till att vi är sådana. Men i alla fall, Gud var ju sån mot Job. Han tyckte att det var något väldigt speciellt med honom. Vet du, det tycker han med dig också. Han tycker det är något väldigt speciellt med dig. Han är stolt över dig. Amen. Och så kommer ju djävulen då, och Gud frågar, han träder fram inför Gud och så frågar Gud, var har du varit där? Ja, jag har varit på en spaningsresa över jorden här. Jaha, och då säger Gud, har du lagt märke till Job? Spanar du in honom också? Maken till karl, det finns inte. Sa han kanske inte, men har du märkt hur rättfärdig han är? Har du märkt honom? Har du sett? Såg du honom? Och då säger åklagaren i sin avundsjuka, va? Djävulen i sin avundsjuka, därför att Job hade en speciell plats hos Gud. Va? Så han kunde inte komma åt Job därför att Gud skyddade honom. Och då säger han så här, ja, det går väl an. Du håller ju ditt beskydd runt omkring honom, men lämna ut honom lite grann ska du få se vad som händer med den här mannen. Då ska vi nog se till att han vänder sig mot dig och han kommer att förbanna dig. Bara låt mig försöka lite här ska du få se. Det är inte så mycket bevänt med den gössen där, utan det är ju bara för att du håller på där och överbeskyddar honom och favoriserar och grejer där. Och du vet att det där provocerar Herren också, va? Därför att Gud visste att det finns en djupare relation som Job har med mig än bara det som han har fått som välsignelse av mig. Det sitter djupare, och Gud hade sån tilltro till den relationen och kopplingen så att han säger, ja, du får väl försöka då. Men du får inte ta hans liv. Och jag kommer tillbaka till det här så småningom då. Guds favör var över Job. Och sen då,
när fienden slog honom. Kom då ihåg, det var inte Gud som slog honom, utan det var djävulen som slog honom. Det är bara viktigt att ha med sig vem det är som bråkar med. Det var inte Gud, utan det var djävulen som gjorde detta. Och slog honom på alla möjliga olika sätt. Jag går inte in på de detaljerna där, utan vi bara håller oss på, har det som en överblick nu. Men sen skyddade Gud hans liv, och det fanns en gräns för vad fienden kunde göra. Alltså Gud hade bestämt, du kan inte ta hans liv. Du kan ansätta honom, kör dina tricks och gör dina saker. Men du kan inte ta hans liv, där går gränsen. Vet du vad? Det finns en gräns på vad fienden kan utmäta i ditt liv. Det finns en gräns. Den har Gud själv satt där. Så att det är bra att veta om det när du går igenom olika saker, för du tänker, ska det här aldrig ta slut? Ska det här aldrig, bara en efter andra? Det finns en gräns. Jag sa, det finns en gräns. Det kan vi lära oss av Job, det kan han säga till oss. För Gud skyddade hans liv, han kunde inte döda honom. Och Paulus pratar ju om detta, han pratar ju om frestelserna som drabbar oss, men som människor får möta. Va? Alltså det är, vi lever i den här världen, sådana här saker händer, och det är någonting som vi också får gå igenom i våra liv. Men Gud tillåter inte att vi blir frestade över förmågan. Han sätter en gräns. Du ska tänka på det när du går igenom saker, att Gud är inte passiv, utan Gud är mycket aktiv. Han opererar i det här, han är med dig mer än vad du tror. Och det är ju det man får en känsla ibland när man går igenom saker. Gud, är du här någonstans? Det känns lite... Men Gud är mycket aktiv. Och han är där. Och han styr i saker och ting. Han kommer inte att tillåta att det här går över styr i ditt liv. Utan han ser till att det håller dig där. Vi kan lära oss detta av Job. Att det fanns ett beskydd i alla fall runt omkring honom. Ja, men vad var han tvungen att gå igenom överhuvudtaget? Varför skulle han hamna? Du vet att de där frågorna är så onödiga att ställa. Därför att det finns inga svar på dem egentligen. Utan man får bara lita på att Gud har hand om det här i alla fall i mitt liv. Halleluja. En annan sak som vi lär oss av Job, det är att Job var ganska stilla under den här processen. När han blir drabbad. Du kan läsa Jobs bok själv, har säkert gjort också. Så du ser alla de här olika sakerna. Jag går som sagt var inte in i alla de här detaljerna. Utan jag bara tittar på hur han förhåller sig här. Och då ser vi att det är inte så mycket aktivitet från honom. När han då blir slagen med bulnader och bölder och sjukdomar och såna här saker. Så står det att han satt ner. Han gjorde inte så mycket. Så kom de här vännerna till honom och de satt med honom. Och de höll tyst i 7 dagar eller vad det var. Men sen började de att prata tyvärr. Men så länge de var tysta så var det väl okej. Men han satt där. Och det är någonting med det där när vi går igenom olika saker. Det är inte åtgärderna som tar oss igenom, utan det är våra val som tar oss igenom. Fick du tag på det här? Alltså, för att människan är sådan lagd. Och av naturen är vi på det sättet att vi vill gärna göra en åtgärd när vi möter kriser. Och det är inom psykologin när det är vedertaget. Och man vet om detta. Så att, för vi känner oss lite säkrare. Vi har i alla fall gjort en åtgärd. Det finns inga jodtabletter att köpa längre i Sverige. Varför då? Jo, men så fort folk hör det kan bli kärnvapenkrig, då vill de göra en åtgärd. Har du köpt några jodtabletter, gumman? Det är bra att ha lite där hemma. Det känns att jag har gjort någonting nu. Precis som det skulle hjälpa. Nu är inte jag någon sån kärnexpert så. Eller nu måste vi samla på lite burkar här och lite tomatpuré och sådana saker. Så vi har, ifall det händer något. Och då känns det lite bättre. Det känns som att vi har gjort en åtgärd nu. Titta inte på mig med det där ansiktsuttrycket. Ja, har du köpt konserverna nu? Har vi det hemma nu? Och jag brukar tänka så här. Ja, jag tycker inte om konserver överhuvudtaget. Jag vet inte.
sitta där och äta konserver. Ja, vi har ju våra konserver i alla fall. Och det känns lite gott. Jag har gjort en åtgärd. Toapapper. Du vet när coronan kom och folk stack och köpte toapapper. Man skulle komma och köpa lite toapapper. Det gick inte att köpa. Våtservetter fick man köpa istället. Det fanns inga papper kvar. För folk springer till affären. Man ska göra allt detta. De har ju toapapper för 10 år framåt. Och då känns det lite tryggt. Jag har gjort en åtgärd. Ja. Vi har ju i alla fall våra burkar. Känns tryggt. Nu smäller det dundrar. Oj, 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 vad de bombar håller på här. Har du burken, gumman? Fick lampan och radion. Och det känns, jag känner mig säker. Men det är en konstig säkerhet på något sätt. Jag har ju min ficklampa, kan lysa. Vad ska du lysa på? Gå ut och lysa. Det är väl inget att lysa där ute? Jo, men jag ska gå på toan. Ja, men det är bara följ din rulle med toalettpapper. Du har ju hela snitsla bana hela vägen. Jag vill inte göra narr här utav någonting, utan bara förklara detta fenomen. Det är mänskligt att vara sån här. Du är sån, jag är sån också. Du ser till att du har fullt tankad bil för diesel, du vet inte. Men du kan, ja. Jag är likadan själv. Jag har så mycket AdBlue överallt i min bil. Jag tankar så mycket det bara går. För man vet ju inte om jag kan få ta på något. Man gör en åtgärd. Det stillar själen lite grann. Jobb gjorde ingen åtgärd. Han sitter inte där med bullens pilsnerkorv där och sitter och äter. Han gör ingenting. Han bara sitter där. Och det kan kännas så passivt. Det kan kännas så, men gör någonting då. Ja, vad ska han göra? Fullt av bölder och grejer. Folk blir ju livrädda när man kommer gående där. Nej, han bara satt där. Och det känns som jag bara sitter där. Ja, det är sitt kvar. Och då kommer de där vännerna då. Och det är min nästa punkt. En punkt. Det är inte åtgärderna som gör skillnaden. Utan där vi sitter där i allt detta, så är det våra val som gör skillnaden. Och du kommer att se detta. Där var beskjutningen. Beskjutningen var inte bölderna eller sjukdomarna eller allt andra. Kamelerna och allt det som man förlorade. Det var inte det som var själva beskjutningen, utan beskjutningen var att djävulen ville skapa en spricka mellan Jobb och Gud. Han ville få Jobb att tala och förbanna den Gud som han hade som favör med. Han ville få Jobb att vända sig bort ifrån Gud. Det var hela orsaken till den här striden och till de här sakerna. Och det är likadant med dig och mig. Han vill skilja oss från Gud. Men vet du vad? Och då hjälper det inte med massa åtgärder hit och dit, utan det är våra val att likväl vill jag prisa min Gud. I alla fall vill jag göra det. Nu kanske jag inte orkar göra det så mycket för att jag är nedsatt fysiskt kanske. Men det spelar ingen roll. Det är mitt hjärta som räknas här. Och då är inte alla de yttre åtgärderna, det gör inte skillnaden. Utan det är att mitt hjärta är i samklang med hans hjärta. Och jag säger: Gud, jag kommer ändå aldrig att svika dig. Jag står fast vid det du står fast vid, Herre. Du är fortfarande god i alla fall. Det behöver man inte proklamera till hela världen. Det behöver man säga inför sig själv. Och bara säga: Gud, du är i alla fall god. Jag vänder inte det här emot dig. Jag vet att du är en Gud som inte gör de här sakerna mot mig. Utan du är en Gud som räddar mig från sådana här saker. Kan du säga amen till det? Så det, där kan vi ju hämta styrka ifrån Jobb och råd ifrån honom. En annan sak som är viktigt i det här, det är att omge dig med rätt vänner som talar det Gud säger. Därför att de här vännerna som Jobb hade, de fick ju Gud problem med. Gud blev vred på dem. Och han säger själv här, det är i kapitel 42, vers 7, du kan bara lyssna på det här. Sen Herren hade talat dessa ord till Jobb, så säger Herren till Elifas från Teman: min vrede är upptänd mot dig och dina båda vänner.
Till ni har inte talat om mig vad som är rätt, så som min tjänare Jobb har gjort. Alltså här ser vi att det finns en skillnad här. De här i all välmening, de pratar allt möjligt. Oj vad de pratar alltså. Och de malde på och malde på den ena efter den andra. Och Gud blir vred över detta. Därför att de talar inte vad som är rätt inför mig. De säger inte till Jobb det som stämmer. De beskriver inte mig så som jag är. Utan de har en egen uppfattning, en egen idé om det här. Och så försöker de pracka på Jobb de sakerna. Men det skapade en vrede från Gud. Och Gud var tvungen att ta itu med dem. Och det gick så långt så att Jobb var tvungen att be för dem, och när han bad för dem då upprättade Gud helheten. Kan du säga amen? Omge dig med rätt vänner, för det finns alltid de som vill komma och säga saker till dig som kanske kittlar dig där och då, som ger dig någon slags, jag inte vet jag, någon slags bekräftelse i situationen på något sätt, som gör att du får någon slags balsam där och då. Men det betyder inte att det är det du behöver, utan ibland behöver vi dem som bara talar det som är sant, det som är riktigt, det som stämmer med vad Guds ord säger. Kan du säga halleluja? Omge dig med rätt vänner. Se till att du har det runt omkring dig. Och vad är rätt vänner då? Jo, det är ju sådana vänner som står ut med att se dina bölder och dina grejer och allt det där som du går igenom utan att använda det emot dig. Utan att säga, kolla, vad håller du på med? Utan som förstår vad det är som Per-Åke brukar säga, som förstår vad det är som sker i det som händer. Som fattar, ja, men det är inte Jobb som är problemet här nu. Det är inte det nu. Och också fattar och också är sådana att de inte drar nytta av ditt prekära läge. Och liksom får ett övertag över dig. Utan istället förstår detta i ren kärlek. Att det vi är kallade att göra, det är att upprätta varandra. Halleluja. Det är sådana vi vill vara, det är sådana vi ska vara. Och vi omger oss med rätt vänner. Och det är de som inte för sin skull vill att du ska komma igenom. Utan de vill för din skull att du ska komma igenom. Det är inte så att de vill att du ska komma igenom för att det får dem att se bättre ut. Utan de vill att du ska komma igenom för att de vill att du ska komma igenom. Halleluja. Amen. Och de använder inte de där olika sakerna till att vare sig manipulera eller liksom utnyttja situationen. Utan istället så finns den där sanna kärleken som bara omger dig. Och det kommer då också hjälpa dig komma igenom snabbare. Amen. Det var problematiskt runt omkring de här vännerna. Och Gud var tvungen att räta upp det här. Nåväl, sen finns en annan underbar sak i allt det här. För nu kommer vi till slutet på hela saken här. För allting har ett slut och det kommer ett genombrott. Och det som är så härligt med Gud, det är att Gud aldrig är nöjd med att du bara kommer igenom. Utan Gud vill också kompensera för vad du har gått igenom. För Gud är en Gud av upprättelse. Så efter det att Jobb kom igenom och när han insåg att det sätt jag tänkt på Gud, det stämmer inte riktigt. Så nu ångrar jag mig det. Och sen så kopplar jag med Herren på ett nytt sätt, ett nytt plan. Det är ju det som är det positiva när vi går igenom saker. Vi upptäcker Gud på ett nytt sätt. Vi får upptäcka, oj, jag har bara liksom, det är hörsägnen som jag har gått på. Men nu har jag sett honom och upplevt vem man egentligen är. Och så får han en ny liksom, upplevelse av Gud i sitt liv. Han får ju så mycket gott där. Och då efter när det alltid är klart, då så kommer Guds kompensation och så ger Gud honom dubbelt tillbaka av allt det han hade förlorat. Och jag vill sända det till dig här ikväll och till oss alla, dubbelt upp. Titta på din vän och säg så här, dubbelt upp. Amen. För en del människor tänker, jag är glad bara jag kommer igenom det här, alltså jag behöver ingen, bara jag kommer levande härifrån. Har du tänkt så?
Har du varit där någon gång i ditt liv så pressar du och säger: Gud, jag lovar dig, jag ska aldrig snylta på tiondet. Jag ska aldrig någonsin mer. Och det är massa löften som Gud säger. Du, håll inte på så där. Utan Gud säger: jag ska ta dig igenom nu. Ja, vad skönt, bara jag kommer igenom. Tack Jesus. Och då säger Gud: nej, du ska inte bara komma igenom, du ska ha dubbelt upp också. Det kommer en payback i ditt liv. Det kommer en tid i ditt liv då Gud bara liksom kompenserar dig för det som du har fått gått igenom i ditt liv. Och det var det som skedde med Job. Han fick dubbelt av allt det han hade förlorat. Alltihop. Och Gud såg till att det kompensera honom. Och såg till också att han fick ett mycket långt liv efter detta. Och sen dog han mätt på livet. Och han fick se liksom generationer ta form efter hans liv. Och han fick en verklig upprättelse när han hade tagit sig igenom allt det här. Kan du säga halleluja? Du förstår att jag har ju talat till dig hela kvällen här. Jag har ju inte pratat om jobb egentligen. Jag har talat till dig och ditt liv och ditt sammanhang och där du har levt och där du är kanske just nu i allt detta. Så upplever du de där sakerna och Gud har en underbar kompensation i ditt liv. Kom ihåg min vän att Gud tar saker personligt. Det är inte så att Gud bara vänder sig bort när du går igenom saker och så låter han det där ske och sen så kommer han tillbaka. Åh, oh, hallå. Jaha, har du blåmärken? Vad fick du dem? Han är mycket aktiv och han är mycket närvarande och han tar saker personligt. Och Gud talade till mig för några år sedan nu. Han sa så här: Stefan, kom ihåg att jag tar saker personligt. Och kom också ihåg att jag inte glömmer saker. Och vad menar du? Och då så förde han mig till när Paulus, han hette ju inte det då, han hette Saulus. Han förföljde de kristna och han var nitälskande. Han var helt nitälskande för fel sak, va? Och han bara drev på, han var modlöst då. Han ville bara få död på de kristna. Och sen kommer Herren, när han var på väg till Damaskus, när han trodde att han levde och utförde Guds vilja. Då kommer Herren och knockar honom av hästen och så ramlar han av där. Och så kommer rösten från himlen som säger så här: Saul, Saul, varför förföljer du mig? Han förföljer de kristna, men Jesus säger: du förföljer mig. Jesus tog det personligt. Och han hanterade personligt också. Och på det sättet då så fick ju Paulus då möta Jesus till frälsning där. Och sen så den Saulus blev ju sen en Paulus. Och vad blev då hans liksom liv sen? Jo, han fick vara med och upprätta de som han hade förföljt. Va? De som han hade jagat livet ur, de första kristna, de fick han tjäna för resten av sitt liv. Gud har ett sätt, förstår du, att göra saker och ting på. Och han glömmer inte av det som kan ha skett i ditt liv, utan han bara väntar på att få ge dig upprättelsen. Han väntar på att få ge dig dubbelt upp. Han väntar på detta. Men varför gjorde han inte det på en gång för? Därför att du inte klara det då. Därför att då låg hämnden i dina händer och då kände du att du ska minsan ge igen. Gud var tvungen att få skölja ur det där ur ditt liv innan han kunde komma med det, halleluja, som han hade planerat för dig. Gud tog det personligt. Han glömde inte bort det, utan han bara väntade på tillfället att få ge dig tillbaka och upprätta dig, halleluja. Du vet att vår skyldighet är att glömma så att Gud kan få komma ihåg. Det betyder att jag går försoningens väg. Jag glömmer saker. Jag släpper det liksom och säger: "Åh herre, jag bara lämnar det." Och då kan Gud komma sen 20 år så kommer Gud säga: "Nu ska jag ge dig det här." Varför då? Så? Jag har ju glömt det här. Vad bra att du har glömt det, för jag har kommit ihåg det. Och så säger Gud: "Nu kommer tiden för dig. Nu ska du få det här. Varsågod. Här har du." Ja, men det, jag kommer inte ens ihåg vad det var som hände. Men vad bra. Du har gjort din läxa då. Men Gud kom ihåg det. Och Gud bara väntar på tillfället att få välsigna. Och att få överösa dig med hans välsignelse. Halleluja. Kan du säga halleluja? Säg efter mig: dubbelt upp. Halleluja. Och jag tycker det är så härligt, därför att det ger också en dimension i det hela. Att det, även om det kan vara så ibland att vi upplever det så. Att det är liksom en ren stöld. Va? Detta är ju en ren stöld.
Och stölder är ju på grund av att det finns en tjuv. Och när tjuven lyckas stjäla saker och ting, så är det så att Gud kommer att se till att tjuven får lämna tillbaks det han har stulit. Amen. Och det är ju liksom, snacka om triumfa. När tjuven själv får komma. Du, jag var tvungen att lämna tillbaks det här nu. Jag stal din glädje. Jag måste lämna tillbaks det. För Gud ser till att det sker. Halleluja. Bara en sak till. Orkar du en sak till? En sak till. Därför jag känner rent profetiskt vad Herren vill göra här nu. Vet du vad? Det har funnits en beskjutning i tiden. Och det är beskjutning mellan generationer. Och den där beskjutningen har ju pågått. Den är planterad av djävulen själv. Att splittra generationerna. De äldre och de yngre. Och allt detta. Och vi jobbar ju emot det. För vi vill ju ha en generationsförsamling. Vi vill ju stå tillsammans. Gamla och unga tillsammans. Och vi hittar våra platser och roller i allt det där. Men det har varit en beskjutning. Och det är därför som profeten säger. Det sista han säger. Eller Herren säger i det gamla förbundet. Det är ju att han ska komma med en upprättelse mellan generationerna. Fädernas hjärtan ska vändas till barnen och barnens hjärtan till ungdomarna. Barnens hjärtan till fäderna. Det ska bli en upprättelse här. Och det tror jag ligger precis i tiden nu. Halleluja. Nu är det tid, vänner, att de gamla och de unga kopplar ihop som aldrig förr. Varför då? Därför att vi har segrar som vi ska vinna. Och ungdomarna kan inte vinna dem själva. Och de gamla, de orkar inte vinna dem själva. Vi behövs allihop. De äldre som har gått före, de behövs. Halleluja. Och jag tänkte på det nu när man tittar på de här Ukraina-grejerna här. Och sitter ju varenda dag och tittar på det här. Så ser man, så kommer det fram nya aktörer nu. I corona så var det ju presskonferenser med de som jobbar med det. Och nu kommer ju helt andra. Och nu är det ju de här generalerna som står och talar. Så fort jag ser dem kommer en general, jag kommer inte ihåg deras namn nu. Det finns ju inte en som är ung. Har du någonsin sett en ung general? Hej, jag är general. Hur gammal är du? 15. Jag har licens på luftgevär. Det ligger i sakens natur. Man blir inte general när man är ung. Utan det blir man efter erfarenheten. Och så ser man de här när de kliver fram. Och det är oftast de som är klokast av allihop och säger saker som man tänker, wow, det här. För de kan det här. De har en erfarenhet. Jag tänker på Guds generaler som finns i hans församling. Som han vill bruka. De har en otrolig vital och viktig roll i den här tiden. Att leda an. Att det strategiskt och med visdom och leda trupperna. Det behövs i den här tiden. Men det är inga, hålla på att säga, generalen är ju inte ute där och skjuter. Utan det är de här unga grabbarna. De är ju inte gamla alls. Varför är det så? Jo, men de har ju energin, de har ju styrkan, de har ju orken. De är ju i en tid i livet där de kan göra de här sakerna. Men du vet att i Guds församling, om du orkar med den bilden, så är ju vi en armé tillsammans. Och i den här armén finns det ordningar och det finns ju plats för allihop av oss. Vi behöver generalerna, vi behöver soldaterna, vi behöver allihop. I det som ska ske nu. Nu är det dags att koppla samman. Jag sa, nu är det dags att koppla samman. Amen. Halleluja. Prisat vare Herrens namn. Prisat vare Herrens underbara namn. Du vet att det är ju inget fel att vara ung när man är ung. För det är ju det man är när man är ung. Då är man ju ung. Och jag brukar ju säga till ungdomar, var unga så länge ni är unga alltså. Det är ingenting att hålla på liksom och låtsas att man inte är ung när man är ung. Var det, lev, var allt, för den där tiden går över. Tacka Gud att du har alla tänderna kvar än så länge, va? Men de där försvinner en efter en. Det är bara att vara glad. Va? Halleluja. Och du som inte är ung längre, ser jag. Det är inget att längta efter att vara ung igen.
Den tiden är över i ditt liv. Du har en annan tid i ditt liv nu. Och den fasen och den säsongen som är i ditt liv nu, det är din bästa tid. För det är den enda tid du har. För det är något sorgligt över att män och kvinnor som då har passerat den perioden i deras liv så håller på och suktar och längtar tillbaks till någonting som de aldrig kan få tillbaks. Utan istället inse att ja, men här är jag nu och då finns det nåd för mig här. Nu ska jag vara här i mitt liv och nu finns en kallelse på mitt liv i den här tiden för mig. Halleluja. Det som är så härligt med unga människor det är att de har ju passionen. De har styrkan, de har energin, de har ju alla kroppsdelarna kvar. Allt någorlunda fungerar och de vill mycket och alla de här sakerna. Ja. Förhoppningsvis är det så i alla fall. Men de har inte perspektivet. Och har man inte perspektivet så är det ju för att man har inte vandrat vägen än. Och då finns det ju de som har perspektivet. Och det är de som Gud vill sätta ihop med den yngre generationen. Så det här fungerar ju redan i den här församlingen. Men jag vill ändå uppmuntra det här. För att jag ser att det här är någonting som Gud vill att vi ska komma in i ännu mer. I andra konungaboken så har du en sån vacker berättelse om tjänaren och Elisa. Och det är ju full strid, va? Det är massor av hästar och vagnar och de har liksom belägrat och nu ska de inta staden och har omringat den redan. Och då så kommer ju gudsmannen tjänare ut på morgonen och sen så ser han ju allt det här och han blir helt förtvivlad och han tycker att oj kära någon, alltså det är kört, va. Och då säger han till sin herre då, till Elisa, åh min herre, vad ska vi ta oss till, säger han. Och då säger han, frukta inte, de som är med oss är fler än de som är med dem. Och Elisa bad, herre öppna hans ögon så att han ser. Det är det vi vill be för den unga generationen, öppna deras ögon så de ser. Att det finns en annan dimension också. För är det någonting som, jag har ju jobbat med ungdomar, jag vet ju det, att unga människor kan bli väldigt modlösa. Därför att de har så ett kort perspektiv. Och de tänker att åh, det är jobbigt nu och det finns ingen framtid och allt detta. Och då finns det Elisa som säger, herre öppna hans ögon så att han ser. Halleluja. Att det är så många som är fler. Det är så många fler med oss än vad det är emot oss. Och då gör Herren det. Han öppnar Herren tjänarens ögon. Och han fick se att berget var fullt av hästar och vagnar av eld runt omkring Elisa. Och det är det här jag tror Gud vill göra i den här tiden. Att han vill koppla samman på ett härligt sätt, på ett fräscht sätt. Halleluja. På ett friskt sätt. Och därför så är det så viktigt att vi som börjar bli äldre, att inte vi har ett förakt emot de unga, att vi inte liksom bara trycker ner dem, utan istället hjälper dem så att de får komma in i det som Gud har tänkt för dem. Halleluja. Kan du säga halleluja? Underbart. Tack Jesus. Hur tyckte du den predikan? Funkar det någorlunda eller? Jag är bara glad att jag kan predika en predikan. Tacksam till Gud för det. Halleluja. Underbart. Och att i allt detta så får vi nåd att vinna en härlig seger. Du vet, det är ju en sak att prata om seger när allt är seger. Oh, underbart. Och vara glad när allt är glatt. Men det är ju i de där djupa vattnen, va? I de där sakerna där man till och med som Paulus säger, misströsta om livet, säger han. Jag vet inte vem som överlever det här. Det var ju så han tänkte. Och där så författar han de här texterna. Här så kommer de här sakerna ut ur honom. Och det gör det ut ur dig också. Om du bara hittar de djupen som finns i Gud så kommer de där. Och vad Jobb lär oss, det är ju dels att man kan få möta sådana här olika typer av utmaningar. Men de har en ände, de tar slut. Men de ska ta slut på Guds sätt. Va? Och det ska vara Gud som sätter liksom punkt för det hela. Och det ska vara Gud som ska vara vid rorskulten när du har fått vandra igenom allt det där. Så kommer Gud att säga, nu ska vi vidare här. Och nu ska du få uppleva dubbelt upp i ditt liv. Halleluja. Och allt folket sa, amen. Varsågod och stå upp. Halleluja. Tack Jesus.
tycker om att vara här och tala här, för att det här är ju, har jag sagt förut och det vet du om, det här är en profetisk plats, va? Så man kommer liksom in i ett profetiskt flöde, och det är härligt, för den här församlingen är ju inte bara för den här församlingen, utan den här församlingen har ju en viktig funktion och roll när det gäller vårt land, va? Och inte minst för mobilisering, va? Det här är ju mobiliseringsplats. Du vet ju, IT var ju här. Och det här mobiliserar man soldaterna. Jag låg ju själv på IT. Så att det är en sån plats, och det är fantastiskt att se hur Gud bara gör det så. Ja. Det är fantastiskt. Halleluja. Och det är en mobilisering som pågår. Och vet du vad? Du kanske har varit slagen nu ett tag, och du kanske får uppleva och gått igenom olika saker. Jag behöver inte vara profetisk för att säga det, vi alla gjort. Och jag kan använda mig själv som exempel. Så känn dig inte utanför. Var bara med. Du är med i klubben, så att säga. Om du känner att det här har varit ditt värsta år i ditt liv. Oh, välkommen. Vi är i samma rum. Ja, men det har varit de värsta 2 åren i mitt liv. Oh, välkommen du också. Vi är 2-åriga allihop här. Så så är det, va. Och det är inte, om man egentligen ska, man ska inte ägna all tid åt det där. Därför att man måste sätta det i relation till vad det egentligen är som håller på att hända. Och då landar vi där i det där, att där i de där stunderna där. Du kanske inte har någon ork. Du upplever att liksom det är bara, ska vi säga, det är bara tomt på insidan, och du undrar vad är det här för någonting. Men det kan vara så, hela själen kan vara i obalans, och det är olika saker. Men då är det så härligt att även om det är på det sättet, så kan du ändå fatta heliga beslut. Halleluja. Jag brukar säga så här till Herren, det finns ju ingen som känner dig så som du känner dig. Ingen. Ja, men du, förutom Herren då. Men du vet ju hur det är och vad du tänker och allt det där. Va? Så, och ur det då. För du vet ju att du har ju dina brister och du har ju dina styrkor. Vi är ju så. Men då i de sakerna. Så det är ibland det enda man kan ge till Gud. För han vet ju precis allting. Så kan man ge det här till Gud, och jag försöker göra det även om jag känner kanske inte är så motiverad eller kanske inte är så yes så här, utan mer, ja, man är i någonting. Då brukar jag säga så här: Herre, jag vill bara att du ska veta att jag är tillgänglig. Det är inte så mycket bevänt med mig nu. Du vet ju du själv, Herre. Men jag vill ändå att du ska veta det, att jag är tillgänglig. Så får du bruka mig hur du vill, Herre. Det får, så. För i det, att man väljer det, då har man ju gjort sig tillgänglig. Och det kanske inte händer något dramatiskt där och då. Men då har man frigjort sig själv och kopplat ihop med Herren. Och så att Herren har, han kan räkna med mig. Och eftersom man känner oss ut och in, som Petrus hade, tog lite tid för honom att förstå det. Men till slut förstod han ju, Jesus, du vet allt, va? Så han visste ju att Jesus vet ju allt om mig. Va? Och där kom kallelsen. Va? Och där säger Jesus till dem, gå nu och bli en herde för mina får. Och det tror jag vi kan allihop ikväll. För dig som känner nu, yes, jag är redo. Vet du, uniformen sitter perfekt. Och jag har liksom oljat in mina vapen. Jag är redo, vi kan åka ikväll. Ja, du finns här också säkert. Men så finns det också du som tänker, jag kanske inte ens får vara med. Därför att jag är så söndermosad och det är inte mycket. Vad ska man ha mig till? Du finns också där och du lyssnar med och ser mig nu på nätet kanske. Och man kan vara där ibland, och det är så skönt att veta det. Att ibland är det så. Och det betyder inte att det är något fel. Utan det betyder bara att livet har mött dig. Och ibland är livet så brutalt. Va? Det är så fruktansvärt brutalt. Men mitt i allt detta är så Herren god. Och säger vi då till Herren så här: jag gör mig tillgänglig. Jag gör mig tillgänglig. Halleluja. Tack Jesus. Ska vi
Ska vi ställa oss där i våra hjärtan ikväll? Och bara, alltså jag upplever här och just nu upplever jag, du finns ju här ikväll. Jag tror att Linus slog an någonting där när han talade om det. Det var ju så fint när du sa det så öppet och så ärligt. Men jag tror att det finns fler som precis är där i sitt liv. Att du upplever att det är kört liksom. Det finns ingen plats för mig. Jag har liksom bara gjort bort mig. Eller det har bara hänt så mycket grejer. Och det är liksom kört. Men då vill jag att du ska höra detta. Det är inte kört för dig. Tänk på Petrus som verkligen ställde till det för sig. Och han trodde säkert också att det var kört för honom. Men han var den enda som ängeln på ett mycket tydligt sätt skickade en hälsning till efter Jesu uppståndelse. Hälsa bröderna och särskilt Petrus. Särskilt han som tycker att det finns ingen framtid nu. Särskilt han. Och det finns någon som behöver en särskild hälsning. Just du som upplever det så ska veta detta. Även om du emotionellt inte kan ta emot det nu, så bara hör mina ord. Särskilt till dig. Det finns en fortsättning. Gud har inte släppt dig, Gud har inte lämnat, han har inte tagit ifrån dig någonting. Den som har tagit ifrån dig saker, det är den tjuven som ska få lämna tillbaka dubbelt upp. Gud är fortfarande trofast. Och han har inte ångrat någon kallelse över ditt liv, utan han fortsätter. Nu blev det som det blev, det hände vad det hände, men Gud är ändå trofast. Halleluja. Och vet du min vän, han visste att det där skulle hända. Han vet ju allt, han visste det. Och han som var trofast då, när du inte trodde någonting kunde hända, han är trofast nu när allt det har hänt som du trodde inte skulle hända. Och så säger han, nu går vi här, nu går vi. Tillsammans ska vi gå. Halleluja. Tack Jesus. Herre, vi tackar dig för avslutningen för det här mötet, Herre. Vi tackar dig, Herre, för att du ser och rannsakar alla hjärtan, Herre. Du vet vad vi är i våra liv och vad vi tänker på, vad vi bär i våra inre, Herre. Du vet ju allt, Jesus. Och tack, Herre, för att vi får, även om vi är där i våra själsdjup, Herre, och bara är vilsna på olika sätt, Herre, så vill vi ändå säga till dig, Herre, vi är tillgängliga. Du kan bruka oss, Herre, på det sätt du önskar. Du får tillgång till oss, Herre. Herre, även om vi står på en plats där vi kanske inte ville stå just nu, även om vi känner att vi är lite missmodiga eller nedstämda, eller om vi är där uppe på höjden och känner att allt går bra, oavsett, Herre, så vill vi ändå säga till dig, vi är tillgängliga för dig. Herre, bruka oss i den tid som ligger framför oss nu, Herre. Herre, vi är insatta i din armé. Och Herre, du reser upp den armé som Joel profeterade om. Du reser upp den armén mitt i den här tiden, Herre. En kärleksarmé, Herre. En armé fylld med Guds ord. En armé som springer fram över murarna. Som bara går sida vid sida utan att tränga varandra. En som är ordnad till strid, Herre. Herre, vi är med i den. Och vi vill hörsamma kallelseropet, Herre, att gå och göra dina gärningar i den här tiden i Jesu namn. Halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Vi är lite bedjande ett tag här. Halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Halleluja, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Halleluja Jesus, halleluja, halleluja Jesus. Halleluja Jesus, halleluja Jesus. Tack Jesus. Halleluja, basi kendi alla massando loloria. Imbre kehesi livendi olomosi livendi olosia kai alla mandoria. Isprandandi olomosa radandio. Alla massando la macando lo mossondo lo bocori alla rassendio. Oh, brassando l'olori alla gendio. Oh, vi gör oss tillgängliga, Herre. Vi gör oss tillgängliga, Herre. Vi gör oss tillgängliga, Herre.
Prisat vare du Jesus. Prisat vare du Jesus. Mm. Halleluja. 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 Jag ska alldeles strax be pastor Per-Åke komma och ta över här nu, men låt mig bara ge dig någon form av uppmuntran här också, att du som är mitt i någonting, det har inte löst sig för dig än, du är mitt i någonting, det är tufft för dig och så vidare. Jag skulle vilja uppmuntra dig med en sak, och det är det att när du går igenom saker för i ditt inre, ta anteckningar. Vad jag menar med det är att ta anteckningar på vad hände med dig nu? Hur tänkte du här? Vad fick du för, vet du vad? Allt det där du går igenom kan du bruka sen när du hjälper andra. Så när det här är nere, även om det känns som att ha bara nog med mig själv nu, ta anteckningar så du kommer ihåg. Hur upplevde du det då när du kände dig så värdelös och allt det där? Vad var det som gick igång i dig? Ta lite anteckningar. För du kommer att möta människor som har upplevt precis det i deras liv. Och då kan du säga, jag har suttit där du sitter. Jag vet, jag har gått igenom det här. Jag har varit med, för att en sak ska du veta, min vän. Du kommer ur det här. Du kommer ut ur det. Du kommer vidare. Tro mig, du kommer vidare, men du ska komma vidare bättre rustad. Du ska komma vidare med massa verktyg. Du ska komma vidare med mycket visdom. Du ska komma vidare på ett sätt som fina får ångra sig. Att han överhuvudtaget angrep dig. Därför att du kommer vidare med sådana resurser som Gud har gett dig där nere i dalen. Som du kan bruka sen och använda till att upprätta människor runt omkring dig. Kan du säga amen till det? Ta anteckningar. Halleluja, amen. Tack. Amen. Det var allt jag hade.
Fader, vi tackar dig för det du vill kommunicera in i våra hjärtan kväll som den här. Tack för att förkunnelse är inte bara en presentation och kommunikation, utan något som du vill använda som ett verktyg för att beröra våra liv på djupet. Tack för att varje sånt här tillfälle, oavsett vad vi tänkte om det när vi klev in i den här kvällen, så förstår vi och vet vi att du vill aldrig låta ett sånt här tillfälle liksom bara bli ett i raden och många andra som bara flöt förbi. Utan du vill använda det. Helst till alla, men åt alla dem du når fram till en sån här kväll. Tack för att det finns dagar och kvällar som har gått bakåt i våra liv. Då vi bara vet med bestämdhet idag att just den där kvällen, det där mötet förändrade riktningen, innehållet för mitt liv på ett bestående sätt. Hade egentligen inte den bilden och den tanken när man klev in i ett typ sånt här möte. Men innan det mötet var slut så hade du använt gudstjänsten, förkunnelsen, till ett verktyg för att beröra det innersta av våra liv. Och det du gav ett innehåll och en inriktning som för tid och evighet förändrade våra liv. Tack för att den här kvällen är en sån kväll också. Och kan bli det för var och en som är tillgänglig. Jag tackar dig, Herre, för att jag har ett antal sådana där tillfällen som alltid följer med mig i livet och som bär mig i tacksamhet igenom livet. För jag vet att där och då, då blev du så verklig, du blev så påtaglig att man bara förstod, här och nu kan jag bestämma en inriktning för mitt liv. Och därför att du gav nåd, gav ett utrymme och gav en förmåga att kunna lyssna in och våga gensvara, våga anförtro både sig själv och sin framtid i dina händer. Genom det bevisade du dig sedan som alltid att du är trofast. Och din trofasthet är en upprätthållande och bärande kraft i livet, vad man än möter, vad man än går igenom, vad som än händer. Men det som förlöste och frigör den nåden, gå tillbaka till de där tillfällena när man tog de där besluten som inte var ett ytligt beslut, ett val. Ett val där man i sitt hjärta sa, jag väljer det här. Jag väljer dig, Herre. Jag väljer dina vägar. Jag väljer dina tankar. Jag väljer dina planer. Och jag vågar göra det på ett oskrivet sätt.
För jag har lärt känna din trofasthet, din kärlek, din omsorg och din godhet. Och den ger mig den tilliten som gör att jag är trygg. Mer trygg än på någon annan plats i tillvaron. Och det vi förstår, Herre, genom det du förmedlar, genom förkunnelsen ikväll, det är att vi kan befinna oss precis där Job befann sig. Han älskar dig. Du älskar honom. Men han var inte rustad för alla sidor av livet. Han var inte förberedd. Därför att han inte hade mött det, så var han inte förberedd. Men du ville förbereda honom. Och därför så finns det en sån nyckel i det där sista kapitlet. När du säger till honom: Job, endast hörsägner. Endast hörsägner har du hört om mig. Men jag vill att du ska leva med mig ansikte mot ansikte. Allt det jobb som du har satt tro till vill jag ge dig en erfarenhet utav. Jag vill inte att du bara ska leva med det i ett församthållande. Jag vill att du ska leva med det, att det är hållbart. Det höll. Därför tillät du saker komma in i hans liv. Inte för att stjäla något, utan för att förbereda honom för livets alla sidor. Tackar dig för att det är det du har på ditt hjärta en kväll som den här. Du har talat in i det här året. Du gjorde det så starkt i mitt hjärta i början av det här året. Rusta dig för tuffa tider. Och fast vi bara är så kort tid in på det här året, så många saker blivit förlösta som beskriver och vittnar om det vi hade har vi inte längre. Det är en annan tid. Den tiden kommer att bli tuffare än den vi hade bakom oss. Men tuffa tider förminskar inte dig. Och det är det du har förmedlat till oss ikväll. Men det kan ödelägga oss. Men som du bevarade, beskyddade och ledde jobb igenom, så vill du också beskydda, bevara och leda oss igenom. Och det svårigheterna inte ödela eller förminska relationen emellan dig och jobb, så vill du göra med oss också. Utan istället så var det att allt jobb hade levt med i en förhoppning och ett församthållande övergick till konkreta erfarenheter. Det var inte bara det jag hoppades att Gud skulle vara. Det blev, jag vet vem Gud är. Det var inte att jag bara hoppas att han ska rädda mig. Jag vet att han räddar mig. Inte bara att jag önskar och hoppas att om det blir riktigt problematiskt så ska han finnas där. Nej, det ska gå till, jag vet, jag vet, jag vet. Även om jag möter det som är mer än det jag mött upp till idag, så vet jag
än man är. Jag vet det. Han är inte bara någon som jag lever med liksom i en dröm. Jag lever med honom i någonting konkret. Han är med mig. Han älskar mig. Han verkligen älskar mig. Han kommer att göra allt vad som står i hans makt. Att beskydda, att bevara, göra mitt liv intakt. För att kunna möta den tid och de omständigheter som gäller för den tid som är nu och det liv jag ska leva i. För att jag ska kunna bli ett redskap, en kanal för den Guds nåd som du behöver förlösa för en förlorad generation. Det djävulen själ slaktar och förgör. Tack för att du tar oss på allvar. Det har du bevisat. Fader, jag bara tackar dig för att du för 28 år sedan mötte en man, Sven Nilsson, just inte i ett sånt här möte, men ändå i ett möte när han gick emellan två hus och han bara förnam: Gud är mig nära och ställer mig inför ett vägskäl. Och han bad ut, talade ut just de orden som blivit sagda genom din tjänare Stefan här ikväll. Han sa: jag är tillgänglig. Jag är tillgänglig. Ett oskrivet papper. Då hade han ingen aning om vad det innebar då. Cirka 24 timmar senare fick han vissheten. När en av dina tjänare talade ut ett profetiskt ord, gjorde en profetisk handling, smorde honom med olja. Där förstod han vad innehållet var. Ut av det har kommit 27 års historia av den här församlingen. Med hundratals, åter hundratals människor som har kommit till tro, blivit döpta, helade, upprättade, befriade. Då mission har gått ut i världen i många, många miljontals kronor. Det vi är idag som en frukt av just det mötet. En kväll. I all enkelhet. Men du var där. Du tog honom på allvar. För att han tog dig på allvar. Och jag tackar dig för att det är samma villkor den här kvällen. Påskafton 2022. Så kan beslut fattas som om 30 år visar lite av den potentialen som fanns i de besluten som skedde emellan dig och någon enskild människa. Herre, vi har lärt känna dig inte bara som trofast utan också så seriöst. Du har en sådan respekt för oss som individer. En sådan respekt för våra beslut. Där du bara sätter en sån tilltro till vad våra hjärtan väljer.
Att du bara kan knyta an till det och ha det som en byggplats utifrån vilken du bygger in Guds rike i tiden genom de år vi lever. Och därför vill vi avsluta det här mötet på det sättet att vi vill ge dig en möjlighet. När vi är inför Guds ansikte. Jag är övertygad om, precis som Stefan sa i sin förkunnelse, Gud berör, Gud talar, Gud beskriver människors liv. Om du finns här, vilket jag är övertygad om, du, ni, inte vilken eller vilka, men jag vill bara att om du i ditt hjärta bara förstår att Gud har talat till dig ikväll. Sven Nilsson hade ingen beredskap när han gick ifrån det ena huset. Men innan han kom fram till det andra, en sträcka på några hundra meter, så gjorde Gud klart att han fick en utmaning, ett anspråk, utan att veta fulla innehållet. Jag tror det är likadant här ikväll. Jag tror det är människor som bara genom den här kvällen och den stund vi befinner oss känner Gud ger hans positiva anspråk. Och jag vill att du ska få en möjlighet att gensvara på det. Genom att bara komma ut ur bänken, ställa dig framför, ska vi be en bön tillsammans. Och medan lovsångsteamet sjunger, fortsatt den här kören som vi sjöng, Jesus Messias, så är du välkommen, så ska vi be tillsammans innan vi avslutar mötet. Oh.
Låt oss be en bön tillsammans. Jag leder dig i den. Hela kyrkan kan vara med, vara ett stöd för de som står här framme. En enkel bön av gensvar. En enkel bön av överlåtelse. En enkel bön av beslut, av val. Fader, jag tackar dig för att du älskar mig. Tack för att jag är viktig för dig. Din kärlek vill du översköljja mig med. Men du vill också använda mig till att bli en välsignelse för min tid, för min generation. Tack för att den här kvällen är en viktig kväll. Inte bara för mig, utan också för dig. Tack för att du tar mig på allvar. När jag står inför dig och ger dig mitt hjärtas gensvar, så tar du mig på allvar. Och därför vill jag säga till dig ikväll: jag är tillgänglig. Jag vill vara tillgänglig för dig, för dina planer, för dina tankar, för den här tiden och den som kommer. Jag väljer in dig och dina beslut som min väg och mitt livsval. Just nu har jag inte halt av innehåll på vad det kommer att innebära. Men jag litar på dig. Och jag har en sån längtan som jobb, att jag vill inte bara hålla för sant. Jag vill ha erfarenhet på varje område av livet med dig. Jag vill se hur du genom din trofasthet tar mig igenom utifrån den grunden att jag har fattat mina val och mina beslut. Nu öppnar jag mitt hjärta, Herre, och tar emot all nåd som du vill ge och som jag behöver. I Jesu namn. Amen. Bara stå kvar en liten stund till. Vi sjunger fortsatt ytterligare några gånger, så får jag hjälp. Elinor och Sven och Stefan och Hedvig och ytterligare lägerledare. Inger, du är med och ber också. Så bara vi tar, får be för er, bara var och en. Finns det någon ytterligare lägergruppsledare som kom fram och så ber. Så ber vi för alla som står här. Tack Jesus. Oh. Yeah.
Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig för att vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig för att ge dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen. Gud välsigne dig. Många fruktbärande, viktiga steg, beslut har tagits den här kvällen. Det ska bli underbart om 30 år få ta del av vad som kom ut av den här kvällen. Amen. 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 Nu är kafeterian öppen. Bokshoppen är öppen. Imorgon, gudstjänst klockan 10. Johanna Karlsson kommer att förkunna ordet. Och sedan klockan 18 med syskonen Andersson. Vi tackar Gud för dig, Stefan. För det du gav från himlen, från Herren. Gud välsigne dig. Du far vidare redan ikväll. Men vi önskar dig allt gott tillsammans med Marie. I fortsatt tjänst. I många rika år framöver. Många gånger i Örebro. Amen. Tack ska ni ha, kära vänner. Julia, tack. Alex, tack. Alla ni andra också. Ja, vad säger man efter en sån här härlig påskaftonskväll? Man säger tack Jesus. Tack Jesus för att du kom och talade in i våra liv. Du talade rakt in i våra själar som behöver upprättelse. Det var bara en sån härlig atmosfär av Guds upprättande kraft den här kvällen. Och jag hoppas att du har fått med dig någonting också från Stefan Samuelssons predikan och från eftermötet. Imorgon fortsätter våran postkonferens. Klockan 10 möts vi till gudstjänst. Du är varmt välkommen hit till Pionjärgatan 1 i Örebro om du har möjlighet. Men den sänds också på vår YouTube-kanal och på kanal 10. Så du har alla möjligheter att ta del av förkunnelsen som kommer då genom Johanna Karlsson. Tills dess önskar jag dig en fortsatt trevlig påskaftonskväll. Ha det bra!